Mellanförskap kan vara en känsla som delas av adopterade, av de som är då blandade eller av andra generationen. Föreningen Mellanförskapets grundare då, Patrik Bolling Ferrell, försökte liksom hitta ett ord för hans karaktärer i olika texter som försökte hantera just de här kulturella motstridigheterna. Och genom att han hade en diskussion då med en kurskamrat då, som hette Angelica Tiblichan, så genom deras dialog, liksom deras samtal, så föddes den här idén om att just det, men det är mellanförskap det heter. Det är inte utanförskap och det är inte att vara liksom helt och hållet omsluten i svenskheten, utan det är just ett mellanförskap. Ja, ett råd till lärare för att arbeta just med temat mellanförskap i klassen skulle jag säga är just att vara vaksam på den här liksom mångfalden av individers historia, och att det inte är så lätt att koppla kanske utseende till vare sig familjekonstellation eller förekomsten av släkt och vänner, och att ha tillgång till olika liksom kulturer eller repertoarer, uttryck är såklart berikande för mig i mitt liv. Så på det sättet är det positivt. Sen har det väl också ibland handlat om att känna också att man kanske blir inte känner sig hemma i ett liksom sammanhang helt fullt ut, utan att man har en villkorad plats liksom i ett kulturellt sammanhang på något sätt.